Välkommen till Knäret kyrka och att fira gudstjänst här idag på 13:e dag jul. Vi ber. Gud, som i Kristus uppenbarar dig för världen, låt alla få se din härlighet. Led oss med ditt ljus till platser där vi kan möta dig och för oss på vägar där vi kan tjäna dig. I Jesu namn. Amen. Jag ska läsa dagens episteltext. Den är hämtad ifrån Kolosserbrevet där aposteln skriver: Guds härlighetskraft ska på allt sätt ge er styrka att alltid och med glädje vara uthålliga och tålmodiga. Och ni ska tacka Fadern som har gjort er värdiga att få del i det arv som väntar de heliga i ljuset. Han har räddat oss ur mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons rike. Och genom sonen har vi friköpts och fått förlåtelse för våra synder. Amen. Dagens evangelietext är hämtad ifrån Matteus evangeliets andra kapitel. När Jesus hade fötts i Betlehem i Judén på kung Herodes tid kom några österländska stjärntydare till Jerusalem och frågade: Var finns judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och kommer för att hylla honom. När kung Herodes hörde detta blev han oroad och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överstepräster och skriftlärda och frågade dem var Messias skulle födas. De svarade: I Betlehem i Judén. Ty det står skrivet hos profeten: Du Betlehem i Judaland är ingalunda ringast bland hövdingar i Juda. Ty från dig skall komma en hövding, en herde för mitt folk Israel. Då kallade Herodes i hemlighet till sig stjärntydarna och förhörde sig noga om hur länge stjärnan hade varit synlig. Sedan skickade han dem till Betlehem.
Bege er dit och ta noga reda på allt om barnet, sa han. Och underrätta mig när ni har hittat honom, så att också jag kan komma dit och hylla honom. Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg. Och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem. Tills den slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av stor glädje. De gick in i huset och där fann de barnet och Maria, hans mor, och föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes, och de tog en annan väg hem till sitt land. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det här är en välkänd text. Det är en text som läses varje årgång. Vi känner igen stjärntydarna. De som ville komma för att hylla judarnas nyfödde konung. Även vi får hylla honom. De blev vägledda av ett ljus på himlen. Vi får bli ledda av ljuset från Jesus, som säger: jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret, utan ha livets ljus. Led oss med ditt ljus till platser där vi kan möta dig. Ja, Jesus är överallt. Och därför så kan vi få möta Jesus också på de mest otroliga platser. En gång var jag på vandring. Jag hade gått vilse. Det var kolsvart ute. Och jag visste inte vart jag var på väg. Så fick jag be bönen: visa mig, Herre, din väg.
för nu är jag så trött på min egen. Och så kom det en taxibil. Och så stannade hon. Och så sa hon: vart är du på väg? Ja, det är det jag undrar. Jag har kommit fel. Och hon sa: jag har gått en mil åt fel håll. Hon körde mig tillbaka så att jag hann med de uppgifterna som jag hade framför mig. Mitt ute på landsvägen där så fick jag möta barmhärtighet. Och hon körde mig. Jesus kan också möta oss så här i början av det nya året. Så får vi ledas till platser där vi får möta honom. Amen. Låt oss bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket. På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Låt oss be. För alla barn i vår värld som föds värnlösa, utan skydd, utan familj omkring sig. Vi ber för föräldrarna. Ge dem kraft nog att vårda och skydda barnen. Vi ber: Gud, var med oss alla. Vi ber för den församling där vi bor. Var med alla som bor i vår församling. Speciellt ber vi för alla de som inte deltar i vår gudstjänst. Gud, du vet hur utsatta och svaga vi ofta är. Vi ber: Gud, var med oss alla. Gud, vi ber för alla människor som inte får ta emot fina gåvor till julen. Hjälp oss och hjälp vårt samhälle att inte glömma bort någon. Hjälp oss vara generösa med gåvor. Vi ber: Gud, var med oss alla. Lovad vare du, himmelens och jordens Herre, som mättar alla kraft. Var med oss idag och alla dagar. I vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.
Låt oss tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.